Palestina. Var är vi nu? Vi har blivit reviderade. Vad gör man inte mat? Så jag har en äggmacka. Flygplatspicknick. Och det är 50 minuter skate som stänger. Och sen så är det en timme. Nej, jag har dålig på matte. Ja. Vi ska alla få åka. Jag tänker att vi gör såhär egna såhär videodagböcker, blir lite såhär böcker och bara de är jätteelaka mot mig. Jag känner att de fryser ut mig. Som typ på Robinson. Hello handicap. Hej. Ja. Ni får prata högre, jag tror inte att du kommer höra. Ja, filmar du nu? Ja. Jag tror nog att ni förde det. Var kommer tåget? Ja. Jaha, vänta då! It's filmy time! Ska jag skära igenom hela påsen med mitt huvud? Kommer ut här. Kan du visa vad det är du dricker, för du har en Caprisan, man kan tro att den är norsk. Jag tror det, men det är inte. Det kommer faktiskt norsk lite. Så jag får anpassa dig. Mm. Vad färg du har på dina läppar? Jag trodde inte att läppglans gav någon färg. Okej. Okay. Vilken färg du har på dina läppar? Jag trodde inte att läppglans gav någon färg. Okej. Johanna är skyldig mig en Kinder Maxi. Nej, vad fan heter det? Kinder. Hon tappade min choklad, hon skulle assistera mig i min filmning. Det var typ en hel Kinder nästan. En halv i alla fall. Och du får lite för klumpigheten också. So you owe me one, I'm sorry. Typ lagböcker. Ja. Now we're talking. Lilla tyska brud. Nu vet jag vad jag ska handla. Jag ska inte. Nu ska vi äta. Hej Jonna, det ska bli jättegott och vi har fått champagne. Tack Berubel och Claes. Tack Susanne för att vi får bo. Man satte upp sitt hår i en legolastoff, som ni vet, sån här, ja. Här bak. Så tog man, delade man på hälften. Och ena halvan så gjorde man en fläta. Mm-hmm. Och så spände man över den så här.
Och andra halvan av året så gjorde man två flätor som man gjorde på varsin sida så här. Då skulle jag säga, jag ser ju helt galen ut. Varför kan men vad gör du av Legolas? Den sitter bara där, bak. Hej och välkomna till Olivias sida utav bilden. Nej, jag ska gå. Idag har vi ätit en mycket delikat middag. Så vi får något tomatsoppa, pasta, sallad, feta, ost, parmesan. Bubblerande, håller på det. Smoserande vin. Chocolate chip cookies. Very good. Ja, ah, det är gula. Jag tittar på den hela kvällen. Snorar du? Ja, förlåt. Vad gjorde du? Nej, jag var på mig själv, men det kom lite. Lite för lågt. Åh, vad skönt. Det blev. Kolla här är lampan. Och här är resten av allt utrymme som den hade kunnat haft. Av kattväggen. Det är typ det vi har gjort idag. Vi har åkt flygplan. Vi har flugit. Och jag höll på att slå dem. Alltså jag satt ju ytterst. Och så satt de och pratade. De höll på att prata så här i högtalarna. Och så hade jag bara en hörlur som funkade. Och så försökte trycka in den. Och så försökte typ trycka in den så den höll för. Jag försökte lyssna på. Och så satt de så här och bara. Aah! Och så bara. Oh, buy some tickets. It's for a children charity. Oh, and buy some cookies. You want some hot food? Oh, no, I don't. You can't. You want. You have a paper? No. Alltså nej, bara låt mig vara fred. Jag satte i mina hörlurar i mina öron. Min favoritlåt av Bob Dylan. Och jag hörde inte ett skit. Jag tog igenom igen och lade den i väskan. Och sen så sov jag. Och sen var vi framme om. Jag satte i mina trasiga hörlurar som inte är mina hörlurar. Utan det är Olivas hörlurar som hon har gett mig. Som du har gjort sönder. Nej, de var typ trasiga innan. Och sen så, de är skit. De var inte trasiga innan. Typ du säger att de inte var trasiga innan. De var trasiga innan. De var smutsiga innan. De var i dåligt skick innan. Och nu vill jag tillbaka till mina första. Som jag hade. Det var såhär. Hon glömde sina hörlurar hemma hos mig. Och då la jag dem i en burk hemma i min lägenhet. För att jag inte skulle glömma dem eller ta bort dem. Men nu är det såhär. Nu hittar jag inte varför de inte ligger i burken. Nu är jävligt konstigt. Så nu har jag letat och försökt ta min pappas hörlurar. Men jag hade inga hörlurar heller. För de har också gått sönder. Så att jag får liksom göra så här. Jag vet inte. Snart får jag väl köpa ett par hörlurar heller. Jag kan köpa ett par hörlurar imorgon. Nej. Då får jag dåligt sant. Fast du har faktiskt gjort kända ett som är mina. Nej, jag har gjort kända. Jo, de var hela från början. De var skitdåliga från början. Lite syns, för det kolsa. Okej, en till. Men jag sa och klockan är här typ kvart. Klockan är typ 7. Håller du då? Ja. Some boys.
Nu ska vi åka till Matrix. Vi har precis varit och ätit på Alcatraz, som är mexikanskt. Och vi fick små frozen strawberry margaritas. Som tack för att ni åt hos oss på nyårsafton typ. Ja, det var ju fint, eller hur? Det var jättefint. Som dök andra klassomater också såklart. Ja, mycket fint. Ja, så ni är väl redo. Få nervös på vad som komma skall. Denna stora klubb. Det är som att jag ska gå på Halloweenfest. Ja, jag vet. Fast, det jag tycker det är snyggt. Gör det som att jag ska gå på Halloweenfest. Inte du. Alltså överhuvudtaget. Sånt här uppskrift gör det ju det. Oho. Hej då. Sen. Hej! Så vi väntar på S2 mot Boskvojt. Vi har stålen. Vi har stålen. Vi har stålen. Kroppen är väldigt vanliga. Vi förundras över att vi har stålen grejer. Vad sa du, Emma? Vi förundras över att vi har stålen grejer. De är riktigt bra. Mackor med ost. Jag ska få se på Matrix. Sen tänkte du vad vi tänkte, men det blir bättre med tiden. Ja, gott nytt år. Det här är mitt första dag på vår. Människobilder.
Och snart ska vi gå på övervåningen för där finns det lite mer konst. Tror du? Det coolaste vi har sett hittills är slakterilabyrint. Se oss när vi gick i den. Ja, och där ska vi byta så vi ska till Frankfurt i Tor och där ska vi försöka typ hitta någonting att äta kanske och göra någonting annat. Och nu har vi varit på museum, konstmuseum. Det var väl så där. Vad sa du? Ja. Härlig atmosfär, men det var... Hej Anna-Klara. Jag jobbar på det. Oh, yeah. Vi är med, vi är med. Oh, yeah. Jag pratar Anna-Klara. Thank you.
haft en kringla som hade lika tungt i mitt huvud. No. Ska vi hem? Klockan är klockan är 05:17. Hej. Hejsan. Jag heter Cindy och jag sitter med drävlingen i en extra kompis för de kulen. Ska vi se det till förra utbildningen? Gör en synkad dans. Ja. This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right on top. It's tricky. Here we go. It's tricky to rock around. To rock around. That's right on time. It's tricky. It's tricky. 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 Varför sitter vi här, Johanna? Vi är här för tidigt. Vi är här för god tid. Så därför måste vi vänta nu en timme på att vi ska ens checka in väskan. Fast nu är det bara en halvtimme kvar, tror jag. Halvtimme? Mm. Nej, 40 minuter. Ja, halvtimme. Fast när det väl är en halvtimme så är det en halvtimme. Det känns också att vi ser. Så 40 minuter. Jag tror att vi snabbar en halvtimme. Fint folk. Ja, ja. Känner hedrade ni med vår fail? Denna så får vi va? Bättre i Berlin. Det är deras budord. De tycker allting är bättre i Berlin. Ingenting är bra nog. Det är deras slagord. Står i baren och rör inte en min.
om de inte kollar sig på den bevin. De tycker allting är bättre i Berlin, för ingenting är kul nog, det är deras budord. Står på listan och tycker de har stil, borde göra något vettigt med sin tid. De tycker allting är bättre i Berlin, ingenting är bra nog, det är deras slagord. Står i baren och rör inte en min, om de inte kollar sig på den bevin. De tycker allting är bättre i Berlin.